DC United. Jag var inne på hans möjligheter. Markat av Andreas Dahl spelar just en mittback. När Sarri utvisade Bradley Surprise sitter där. Fick en smäll där. Sitter kvar. Han brukar inte på något sätt filma. Så han har ont där, Bradley Surprise. Och den där passen är riktigt bra för Andrew Stedder. Stedder kommer han åt den, det gör han inte. Ja, det är bra inlägg. Här har som värvades till Öster. Roar Hansens tid. Istället. Sö tillbaka till Torres. Frispark från Landskrona som inte var helt fel.
Oj. Det där är inte bra. Torres, nu är det raka spåret. Det är raka spåret för Paul Torres. Vad kan han göra här? Han kan inte... Undan bollen mot Karim Sadat. Basil Sadat. Bra kan ärva, inte blåsa frispark tycker jag. Lätt att göra det. Det är läget på Torres. Här går det undan. Titta på Torres. Följ med på vänster. Orkar inte Nordbäck. Erik Andersson. Det är två bra målvakter match. Det har ju varit riktigt bra när han har spelat, men nu har han lite känning också. Så som Johan Andersson som sitter på bänken. Torres, där kommer... för 94, så man har mycket bra. Funkar det. På Torres. Han vill vända på det. Back. Och så vinner man boll. Och så lång boll mot inkomna Adelstam. Adelstam får tag i bollen och får den på. Ja, det går liksom inte att lira kryss. Det gör inte det. Det är fjärde krysset just nu den här säsongen. För Öster om det här står sig. Paul Torres. Applåder för Torres såklart. Bra avstängning, men är den här matchen på bänken. Rugge. Solby jobbar på bra, det är bra försvar. Spel också.
skarven är bra. Nu kommer läget för Torres i mål. Ja, det är Landskrona Boys 2014. Det kommer sena mål i matchen här. Paul Torres. Nu står och nickar bara, Anders. Det är nästan väntat det här. Ta Boys lirar. Det är 2-2.